Nålar genom kinden. Rakblad i örat. Punken, 25 år. Vad hände då? Vad hände sen? Temalördag, punk. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Välkomna till Tema lördag. En hel kväll med punk. Punken fyller 25 år och det ska vi fira. Så här presenterades punken en gång i Sveriges Television. Ebba Grön jobbar som djur för att skapa lite stämning i en svensk tv-studio, Sveriges Televisions tv-studio för 24 år sedan. Temalördag handlar faktiskt varje vecka om livet, men den här lördagen så kallar vi livet för punk. Vi kommer att få se mycket punk och höra mycket punk ikväll. Bland annat Stig Larssons film Punkrock om hur allt sammans började i Sverige. Sen efter Aktuellt så kommer det en svensk dokumentär till, men den handlar faktiskt om punkar i Kina. Den heter New Flowers from Beijing, nya blommor från Peking. Vi har alltid, som ni som tittar på Temalördag vet, vid det här laget en långfilm på slutet, nämligen klockan 10:30. Ikväll kan det ju bara bli en film vi visar om det är en punkkväll, och det är den här filmen som heter The Filth and the Fury och som handlar om Sex Pistols uppgång och fall. Och så har jag alltid, nästan i alla fall, eller ja, det har jag alltid. Kanske inte två gäster som ikväll. För då har jag, och jag hälsar hjärtligt välkommen Kajsa Grytt. Tack. Du har varit med i alla år som punken har funnits och varit artist det mesta av tiden väl? Nästan alla, inte riktigt. Det finns en tidig liten miss där. Alltså du har en liten uppehåll? Ja, det finns ju hela gallerian världen där som jag inte... Gallerian i Stockholm? Riktigt, ja just det. Men det var en mycket känd punkgrupp du var med i som heter Tant Strul. Med fyra tjejer och en kille, va? Och ja. Så min granne i Malmö, musikjournalisten Lennart Persson. Hej. Hej. Musikjournalist och försäljare av skivor. Sådana skivor som nästan inte finns. Första gången ni hörde punk. Första gången ni hörde talas om punk. När ni tänkte att punk är någonting. Vad var det, Kajsa? Det var ju stort uppslag i Expressen med säkerhetsnålar och hela. Och sen var det nog faktiskt min brorsa som kom hem med Sex Pistols-sängen. God Save the Queen. Jaha. Hade hittat den. Och han hade nog båda, han hade Kane i UK också med sig. Han var yngre än mig, så att det blev liksom egentligen han. Är det den? Ja, singlarna var det faktiskt. Ja, det är singlarna som var föregångarna till den här. Alltså den stora punkens stora monumentala entréverk. Sex Pistols, Nevermind the Bollocks. Lennart? Alltså, man önskar ju att det vore som att slå upp dörrarna. Men det var inte riktigt så, tycker jag. Att det var mer som det smög sig på lite grann. Jag jobbade som journalist då och var i London för att skriva om en stor sån här mastodontgala med Rolling Stones. Ja. Och sen kvällen efter hamnade jag på en liten klubb som heter The 100 Club, där Sex Pistols gjorde en tidig spelning. Och någonstans i den kontrasten mellan det stora uppblåsta på den här galan och den här svett- och pissstinkande klubben och det totala röj som var där, så förstod jag att punken var på väg, så att du säga. Kände att det var ett historiskt ögonblick, eller? Stora ord, men stora alltså, ord. För mig gick det upp på något vis. Ja, men precis, de här första uppslagen, det var ju säkert, då kändes det som en modekonst, en modegrej. Och sen så kom de här plattorna som är fan, oj, det var någon energi i det, fast det var ju brors, alltså, som du säger, det är faktiskt sant, det var liksom ett smyg. I alla fall för mig. Jag menar att de här som hamnade i gallerian, att det var ett jätte... De som antagligen drabbades av det som en modegrej, eller som de kände igen någon filth. Det fanns ju redan tidigt i Sverige en punkkung. Det krävs alltså, i England fanns det Johnny Rotten, i Sverige fanns det en punkkung. Vem var det, punkkungen? Alltså jag tycker punkkungen då, tidigast, det var Kim faktiskt. Kim, jaha. Ja, men om du tänker på Joakim eller Tost? Joakim, ja. Ja. Det var det väl? Ja, jag vet inte, liksom, jag har ju liksom det här med den här som var innan. Han blev ju någon rågsvedsgrej då, men visst, ja, men det är ju efteråt och så är det klart att det är en punkkung.
Du var, bodde du i Rågsved? Nej, nej. Men du var där mycket? Ja, jag sägs dit. Det gjorde jag. Ja. Och, men jag förstår väldigt att det här ditt första, ditt punkband, alltså var väldigt, ni var väldigt tidigt framme. Mm. Ja, fast inte i den här första svängen som jag säger, med liksom Katja and the Heat och Skabb och Rabies och hela de där, Ebba var väl tidigast också. Så det var liksom en väg, en möjlighet som plötsligt, man skulle ju kunna liksom, eftersom jag var musik intresserad och älskade det och frustrerad tonåring, och så bara, det finns ju en möjlighet, så sögs man in i det, upptog gitarr upp på scenen och kunde liksom ta den vägen. Men så tidiga var inte vi. Jag tror inte heller så att vi skulle ha identifierat oss eller vågat säga att vi var punkare då, för det var ju liksom säkerhetsnålarna och hårets förbehållet liksom. Men vi kan väl titta på en ganska tidig tantstrul med, ja, med Kajsa Gryt som vi har 79, liksom, va? På band. Ja, vi tittar på den, ska vi se vilket år det var. Du är så söt, men du får inte... Du är så svag, men du får inte vissna. Du får inte vissna. Och lite längre hår där. Mm. Var det svårt att hitta stilen där i den tiden, i punken? Nej, men det är som om vi tittar på det här. Du vet, skinnjackorna är borta, säkerhetsnålarna är borta. Liksom, det där. Det var en ovanligt opunkig scendress, måste jag säga. Det fanns en del små korta kjolar med spets. Och du vet, hela det. Så var det. Men... Vad säger Lennart om det här? Stilmässigt, du fattar ingenting. Jättefint, tycker jag det. Alltså. Men det här med alla attiraljerna, de hängde ju också lite mer ihop med publiken än de som stod på scenen på något vis. Mm. Kanske det. Tidigt åtminstone det här upplever jag att det var så. Jo, men då var det liksom, då var det sex. Johnny Rotten-grejen som publiken, men sen skulle ju varje band liksom hitta, var i sin egen grej. Det var ju en stor del av att inte upprepa någon annans koncept. Mm. Liksom. Att göra sin egen, det här är jag och bara gör det rakt ut. Gör det själv. Ja, gör det själv. Och då kunde man ju inte härma någon liksom, punkstil och säga att vi är en punkgrupp. Utan vi är precis vilka vi är de vi är. Det var liksom, det var det som var budskapet på något sätt. Men det var det som var bra också på något vis. Därför att det var ju mest en attityd, inbillar jag mig. Eller kommer jag ihåg det som liksom, att jag vill, jag kan, jag ska. Jag måste. Ja. Ja. Och så fick man bestämma själv. Mm. Du måste berätta, du bodde ju i och för sig inte i Rågsved, men du var ju där mycket. Du tog ju tunnelbanan ut till från stan där du bodde, ut till Oasen som var den här. Det var när ockupationen satte igång. Ja, jag ska bara visa publiken det här rätt festligt omslag som ser ut så här. Festligt, det var gravt, allvarlig liksom resning ur misären, skaffa sitt eget ställe, ockupera ungdomsgården, det här ska bli vårt. Vi ska... Det var ju en enorm faktiskt revolution där ute på något sätt i det där. Ja, det var det faktiskt. Alltså. Det satte igång. Kan du berätta hur det gick till? Jag var ju inte så tid, men de hade ju haft liksom, de hade börjat med att ha en festival varje sommar som heter Cellstock. Mm. Det var innan till och med, tror jag, punken satte igång i England, eller den här mode, eller Sex Pistols kom. Mm. Som var liksom en egen räddning liksom från den tristess. Det var några ungar, eller ungdomar, som liksom började driva det där själva. Mm. Och sen i samband med att Sex Pistols kom så började, jag tror att Ebba blev nog ganska inspirerad av det när de skapade sig. Så de blev ju också en ledande grupp i det där, en av de grupper som spelade. Men liksom det flätades ihop den här ockupationen, så där spelade en massa nya punkband. Men så ockuperade man stället för att liksom väcka. Mm. Det verkar ju, när man tittar på rockens historia, håller du inte med mig Lena, att den här platsen Rågsved, kaféet Oasen i Rågsved utanför Stockholm, är en av den svenska rockmusikens viktigaste scener rent historiskt. Mm. Mm. Hur kommer det sig? Är det en tillfällighet?
att någonting får den digniteten. Det var ju en enorm, alltså det var ju verkligt att det var ju så mycket ändå i början av punken som var någon slags, kändes som en modegrej också, va. Men sen så till slut så liksom var det ungar som identifierade sig med att liksom sticka ut hakan med sin skit, liksom visa fram jag är glömd och övergiven. Vi har en väldigt liksom rätt unik film som jag ska presentera nu. Det är filmen Punkrock som är, jag tror, den första rapporten om svensk punk. Den är gjord redan 1978 och den är regisserad av Stig Larsson. Och det är den Stig Larsson som sen blev känd författare, som då bara var 22 eller 23 år och gick på filmskolan. Och den här filmen gjordes under elevtiden med rätt små resurser. Den är väldigt punkig. Tidigt exempel på Dogma, skulle man kunna säga. Han fick tag på Ebba Grön på en konsert och han övertalade bandet att vara med. De var de helt okända och det här var deras första framträdande, kan man säga, på tv. Här kommer en tidig rapport om den svenska punken och den svarta filmen. Den svarta rutan i början av filmen, det är inget fel på er tv-mottagare. Det är tunnelbanan till förorten. Här, Lennart, med 25 års perspektiv. Det här var då 25 år sedan, ett kvart sekel sedan, va? Han var himla söt killen som så gärna ville vara Iggy Pop. Ja, han som skulle vi liksom... det var Iggy Pop som var föredömen. Ja, det skulle jag tro. Om man nu sitter och ser den här... Alltså, vad är det som... vad var det som hände nu? Om man liksom ger det här perspektivet från vår tid på det här. Vad var det som hände? Alltså när man ser det här, i och för sig jätteroliga och bra reportaget, så får man en känsla att det handlade väldigt mycket om politik. Och det gjorde det ju också, va? Men jag tror att den, om man ska peka på vilket som var den allra mest centrala symbolhandlingen i punken, så var det när Johnny Rotten tog på sig en t-shirt och så skrev han själv på den I hate Pink Floyd. Johnny Rotten i Sex Pistols. I Sex Pistols, ja. Därför att jag tror att eller jag är övertygad om att det handlade väldigt mycket om att reagera på den musiken som var dessförinnan, så att säga. Var det väl inte bra då? Den var rätt trist, tyckte jag. Alltså, den blev så stor och upplåst och pretentiöst och man kunde inte turnera utan 16 truckar fulla med utrustning och det skulle vara symfonirock och det skulle vara så himla... Att det fick fäste, men alltså, det kom ju också faktiskt en tid där det var väldigt dåligt för en ungdomar, alltså, eller bara ungdomar, men i England liksom, en jävla fattiga människor och liksom, som Kim säger, ingen mat för dagen. Ja, och jag tycker den här filmen är skitbra för att den visar faktiskt en skillnaden på Kim, alltså lilla killen, och Tate Dellert. Alltså hade den andra sångaren vid sidan av i det här... Ja, precis. Den här, den som har det här rosa rummet, ja, och liksom, ja. Jag kommer ha en annan filosofisk attityd. Och hur, det är också kul att se den här scenen när man samlat ihop det här gänget av punkare då, från olika... Och så går liksom Fjodor och i Ebba Grön. De går när det börjar bli det här blä och visa kuken och liksom, för att det är där på något sätt finns en annan också. Det är inte mer punk, att de går är liksom inte mer punk, det är inte det jag menar, men det är liksom, man ser en, det är då det börjar leva vidare, tror jag. Mm. Utifrån en modegrej. Så visst förändras musiken väldigt mycket och gör det själv och hela det, men det är tillbaka till musik som uttryck för ett behov, va? Som ni säger, som bluesen var, eller som på olika sätt, att det finns ett uppror i rock'n'roll har ju liksom det som grund. Och det var en stor grej. Och sen dess så har det hänt åter och alltså, det är ju en figur som har burits fram, som startar i Ebba Grön och sen bär fram musiken till vår tid. Och det är Joakim Thåström, som anses vara en av Sveriges mest karismatiska rockartister. Vi har gjort en liten Thåström rapsodi. Det började som bekant i Stockholmsförorten Rågsved. Ett gäng ungdomar startade ett punkband. The Haters, Hatarna. Och deras träffpunkt blev Café Oasen mitt i Rågsved. Vad den har för funktion, det är väl att folk har någonting att syssla med. Istället för bara
hålla på med en massa jävla destruktiva prylar liksom, så kan man samlas kring någonting och liksom få något meningsfullt att göra och sådär. Sa Joakim Tåström, då 21 år, i tv-programmet Spegeln. Året var 1978. Ja, jag är arbetsvägrare. Sen några månader tillbaka. Nej, det handlar om att inte ställa upp på... Alltså här, det bästa sättet att krossa samhället är att sluta jobba för. Sen får man väl se hur länge det håller. Det handlar ju om pengar också. Ingenting att göra, tyckte man sådär. Det var helt lätt att det antingen tog sig uttryck i att man stod sönder en tunnelbanevagn eller så kunde man gå ner och repetera. Sa Tåström, 88, nu inte längre punkar i Ebba Grön. Nu medlem i rockbandet Imperiet. Då helt mycket handlade det mest om att skriva texter som skjut en snut. Jag menar, det var ju ingen av oss som gick ut och sköt en snut för det, men det var ju för... Det var ju bara för att skaka om liksom, och ungefär så där får man inte skriva liksom. Och nu är det väl mer, nu är väl texterna mer... I alla fall på senare plattan har de blivit jävligt mycket mer personliga. Men det handlar ju fortfarande om att det finns någonting som man vill ha ut hela tiden, ur sig bara, ur kroppen. Han sjunger Bellman. Och han sjunger Tåb. Det var Bluebird and Brig. We are the soldiers of fear and red. I Marias ögon finns en värld. Han sjunger kärleksballader. Och 12-skillingsoperan. Det är någon slags fysisk rock'n'roll för hjärnan. Med mycket svett och sådär. Så gick till vila från slagsmål och bar. Grälmakar Löfberg, din maka. För oss kändes det som ett väldigt radikalt grepp att göra det liksom. Men det var ingen som hade väntat sig det direkt. Nej, det var oväntat. Och vi hade inte räknat med direkt att vi skulle sälja eller bli någon slags hit överhuvudtaget. Utan vi tyckte bara det var jävligt intressant att göra. Så för oss var det väldigt... Ja, radikalt kändes det. Torrstig var hon och torrstig. Med Bellman och Tåb så blev Tåström folkkär på kuppen. Kanske för mycket. Så sen blev det industrirockbandet PLP. Peace, Love and Pitbulls. Bättre, extremare, större, bullrigare och jävligare och smartare kanske. Det måste jag ha gjort. Massa plattor, jag vet inte hur många det är, men det är ändå rätt många plattor. Och jag tycker att vissa av dem är skitbra, men så tycker jag vissa av dem är skitdåliga. Så här ett kvartssekel efter Rågsved så är Tåström numera soloartist. Men texten är lika viktig. Det här är någonting som folk ska liksom lyssna på också. Alltså jag har alltid haft så svårt att sätta mig in i den situationen att det jag gör har... någon betydelse för andra människor. Och med det så är han tillbaka hos. Eller kanske han aldrig lämnat dem. Förortshöghuset. Ni ska se mig klättra på höghus. Ni ska se mig i en ny uniform. Jag ska måla nya ikon. Ja,
Thåström, en av den svenska punkens viktiga aktörer. Det finns en till och jag är förmäten nog att påstå att anledningen till att vi firar 25 år just nu, det var att det var 25 år sedan som Kriminella gitarrer i Klippan släppte låten Vårdad klädsel. Och den som var frontfigur där och som sen kom att spela i flera andra ledande svenska punkband, bland annat Ebba Grön och Garbochock och flera andra, Imperiet, det var Stry Terrarie. Och häromdagen så var jag hemma hos honom och drack kaffe i hans kök och han bläddrade bland sina gamla plattor. Jag gjorde någon intervju för inte så länge sedan med något och då sa jag, varför gjorde ni det här? Jo, vi bara hatade allt och alla, ungefär. Det är väl någonting det är. Och det kan förlå någonting i det, men å andra sidan så är det kanske rätt så snabbt övergående också. Mm. Så min egna hemma gjorde omslag då också. Ja, just det. Gör det själv. Alltså innan man fick sådana här provpressar nämligen så fick man ju bara själva skivan. Han heter så egentligen A. Sjöholm, men han heter egentligen Stry Terrarie, va? Som artist. Alltså det här begreppet punk är inte så nytt som, alltså det tillkom ju inte 77 eller 76 eller så, utan det tillkom ju redan långt innan liksom, i USA mestadels då. Hur så, långt innan? Ja, alltså på 60-tal så fanns det ju grupper som sådana Seeds och sådana grejer som kallades för någon form av punk, men det lät ju inte som den 77-punken låter det inte så. Jag var en sån som köpte tidningar från England. Och då så dök det upp intressanta artiklar om New York och Iggy Pop och alla såna här grejer som också fanns ju innan. Och i de bilderna kunde man se att okej, om detta blir större så är jag nöjd. Och det blev det. Just denna versionen är en ommixad version som jag gjorde. Jag brukar sy mina egna byxor som de här på den bilden till exempel. De ser jag själv. Är det du som står tvåa från höger eller? Mm, precis då. Det är Stryd och där. Jaha, de där snygga byxorna har du själv fixat. Mm. Alltså det fanns ingen sånt att köpa om man sa så. Så att om man vill ha det så fick man göra det själv. Eller senare kom ju det, då kunde man ju köpa uniformer, punkuniformer liksom som stämde in på bilden, men det var ju, då hade jag ju redan nästan lagt av det här. Men vi brukar kalla dem för lördagspunkar, och såna här helgpunkar. Mm. De som kommer med färdig konfektion? Ja, på någon vänster så börjar man tycka, alltså det var väl lite grann av någon anledning till att själva feelingen för det hela liksom försvann. När det var allas egendom på något sätt. Du sitter i Klippan och läser New Musical Express. Ja. Vad får man tag i den i Klippan? Ja, station? I en kiosk på Stortorget tror jag. Där fanns New Musical Express och dit gick du och handlade. Mm. Det var i London då 76 redan och så Sex Pistols på något ställe där. Berätta om det. Ja, det var inte mycket folk och sådär och de spelade alltså, de hade tisdagar då på Hundred Club, heter det, på Oxford Street. Alla stod där och var lite halvuttråkade faktiskt. Och det var ganska mörkt i lokalen och det bara malde på. Och jag var inte så imponerad, ärligt talat. Förutom när de kom till sista låten då. Vad hände då? Nej, alltså då blev det någon slags kaotisk feeling och de tog i lite grann och skrek och donade och liksom det bara blev någon totalt kaos. Och det tyckte jag väldigt mycket om då. Rådande etablissemang kanske man vill stötta, men alltså... Störta? Inte stötta?
störa om inte annat. Men jag menar, vid det tillfället hade vi haft, då hade vi haft en socialdemokratisk regering i 70 år eller vad det var. Så det var ju de som var etablissemangen ner än. Och de är ju också, säger de, antikapitalister. Men jag vet inte om jag var så mycket emot kapitalet egentligen. Tyckte inte det fanns närvarande ens en gång i Klippan, jag vet inte. Det är liksom, det består av bönder och ja. Så. Nej, men det ingick väl att man liksom, man klagar bara. Skrik och klaga och sen så får det bli vad det blir. Kan du sjunga med? Eller? Nej, det kan jag inte. Nej. Stryterrarie i Kriminella gitarrer och en massa andra svenska punkband. Man skulle klaga och så blev det bara vad det blev. Alltså, den attityden har han idag. Var det så liksom? Vad säger Lennart? Alltså, det var ju annorlunda här. Det var ju, måste ju varit annorlunda att växa här upp. Här i Skåne menar du? Ja, det också. Men i Klippan då, ja. Mitt ute på vischan. Om man jämför med hur det var i London där... Det var ett sådär extremt hårt klassklimat och en enorm utslagning. Så det är klart det var annorlunda. Men som punkare kunde man ju ändå göra någonting utifrån den man var och den situation man befann sig i. Ja. Alltså, det tycker jag var en av de sympatiska sakerna med det. Att det var bara att ta avstamp i det man stod i och det man ville göra. Det behövde inte vara på ett visst sätt. Eller en viss uniform. Nej. Jag tänker ibland på... alltså London är en jättestad. Det är en liksom världsmetropol. Klippan är liksom en litet samhälle ute på i den svenska vischan. Va? Och ibland så tänker jag på punk som band. Nästan som band. Är det någonting som florerar utanför storstäderna? Mm. Alltså... Rågsved ligger ju inte... Det är liksom utanför Stockholm. Klippan. Jag har talat med en punkare som kommer i nästa punktimme efter Aktuellt. De kommer alla från småorter och har upplevt punken på små platser. Det var ju i förorterna så hängde ju folk in i stan i och för sig. Va? Men inne i stan bor ju liksom fina flickan då, på något sätt. Mm. Mer så. Mm. Men det är som du säger, visst det fanns ju massa politiskt eller hej, men det är klart att det var musiken och det fanns ju även mode och hej, grej för oss. Alltså, det handlade om att man kunde närma sig liksom spelandet. Och, fast det fick man inte erkänna. Jag tror vi i Stockholm var rätt sekteristiska på någon sån... nästan på samma sätt som proggen var. Vilka som skulle få vara med och inte. Hur tydligt politisk man var. Sådär. Alltså var det inte så, Lennart, med den här politiska engagemanget? Proggen var ju bara politik. Det var ju som om melodierna var sekundära i förhållande till det politiska budskapet. Mm. När punken kom så var det många som uppfattade punken som inte vänstermusik utan närmast fascistisk musik. Och punkarna svarade med att rita hakkors i ansiktet och så. Mm. Det var ju rätt obehagligt ett tag. Mm. Minns du det? Ja, det fanns ju... journalister som jag respekterar högt idag som gick på den här grejen att bara därför att man hade de här nazistiska symbolerna så var man fascist eller nazist. Och så enkelt var det ju inte därför att de symbolerna användes för att retas för att etablissemanget... Det var apolitiskt egentligen. Även här, alltså det var ju apolitiskt. Det var inte politiskt, för att det var ju absolut... Även för oss där i Stockholm så var det inte... Partiet var precis tvärtom. Det var, vi skiter i det. Vi gör det själv. Vi gör det på vårt eget sätt. Och jag menar, som du säger, så här, krossa hela etablissemanget. Alltså vi skiter i allt. Vi vill inte bli som ni. Vi vill bara inte bli som ni. Någon annan väg, hur nu den ser ut vet man inte, men det var liksom det. Sen är det också det där du sa om att den dyker upp i förorter och landsbygden och sådär. All stor rockmusik har på något vis fötts ur tristess, tror jag. Alltså att man vill göra någonting för att bryta det här dödläget. Jag har en liten film som jag gjorde precis efter punkvågen hade kommit den första kraften ur den. Alltså åkte jag till Klippan för att se hur samhället såg ut i förhållande till musiken. Det är inte riktigt punk det här, men det är rätt kul att se så här efteråt. Okay. Här kommer den. När man på tåget från Lund åker mot Åstorp, utåt till Klippan. Sen går man till stan och far till Klippans
centrum, Klippans centrum här är jag. Ja, de har SJ godsen på stationen, alltid med stångväg i Klippans. Musiken från Klippan är saklig och fri från självömkan. Det måste sedan handla om Stora torget klockan 10 på kvällen, om kärlekssorg eller om fotboll. Ibland är musik från Klippan rent nonsens. Ska vi säga att Klippan är lite grann som Liverpool i början på 60-talet. En rätt så glad musik och enkla instrument. Förresten, Klippan på engelska, det blir ju rock. Ambulansen kommer, ambulansen kommer. Ambulansen kommer, ambulansen kommer. Ambulansen kommer, ambulansen kommer. Ambulansen kommer, ambulansen kommer. Var brukar ambulansen komma någonstans? Ja, det är lite olika. Ibland så kommer den från det hållet och ibland så kommer den där. Och ja, en annan gång där också. Klippan, det är också det gamla pappersbruket. Jobba på bruket, det har man gjort sedan 1500-talet. Ja, det var lite Klippan tidigt 80-tal. Nu måste vi sluta för nu kommer Aktuellt. Vi är tillbaka efter Aktuellt. Hej så länge! Lever punken, punken lever. Välkomna tillbaka till Temalördag. Vi har kört en timme, vi pratade mycket om punken i Sverige. Vi fortsätter ett tag till, faktiskt klockan 11:15 tror jag det är. Det är en kväll om punken 25 år. I ordboken är en punkare ungefär en ligist, så stod det innan själva musiken kom. Ursinne, utlevelse, besatthet, hat på gränsen till kärlek är ett annat förslag på vad punk är. Men Temalördag slås inte. Temalördag är i princip ett kärleksprogram. Den sitter kanske långt in ibland, men den finns där. Se om en stund filmen om punken i Kina. Den heter Nya blommor från Peking. New Flowers of Beijing. Se också senare ikväll Temalördags långfilm klockan 10:30, 22:30. The Filth and the Fury, berättelsen om Sex Pistols. Och se på oss som sitter här och pratar om punk hela kvällen. Det är Kajsa Grytt, artist, Tant Strul, flera andra grupper. Hållit på i alla år. Mm-hmm. Och Lennart Persson, musikkritiker. Säljer skivor som inte finns, sa jag förra timmen, det gör vi faktiskt. För när man kommer in på punk så är det många skivor som nästan inte finns. Precis. Jag har bett er ta med er några plattor för att tala om, för att folk som tittar ska förstå var era kärlekar finns. Mm. Okay. Ska du börja? Det börjar med min hög. Det börjar med det här. Jag tror att du ska visa i den kameran. Okej. Okay. Mm. X-ray Specs, Germ-free Adolescence och Polystyrene här. En fantastisk sångerska faktiskt. Riktigt skrikig och bra. Så. Bra skiva. Det ser jag, ja. Den lilla svarta tjejen där. Ja. Jätteenergi. Alltså. Aldrig hört talas om. Har du Lennart hört talas om? Ja. Välkänt. Ja, och sen har vi Joy Division. Det är ungefär raka motsatsen till detta. Den är lite svår att uppfatta. Det här är ett mycket berömt omslag dessutom. Men alltså, pinsamt, men det har bara försvunnit i mitt huvud. Han heter den här formgivaren. Men han är jättekänd, en av liksom de största skivomslags... Han gjorde skivomslagen tänder, för Factory. Man precis ska komma på det. Men han gjorde skivomslagen för Factory. Som... Men i alla fall, Joy Division, det tycker jag var... Det var liksom ganska sen punk. Mm. Men det var ändå, punken var ändå, tycker jag, någon slags öppning. Vad säger du? Till liksom att, för det var otroligt karg musik och väldigt mörk. Depressiv musik. Ja, vackert som bara... Vacker depression. Annat, ja.
Fast ja, väldigt enkelt. Alltså det är den här enkla, rakt ut, liksom, vad den du är och bara mörka. Och sen har vi denna, då som du visade tidigare, men jag visar den igen. Ja, just det. Oasenplattan. Oasen som var en ungdomsgård utanför Stockholm i Rågsved, där punken i Sverige startade. Får vi säga till dem som inte var med? Jag säger att den startade i gallerian, men den fortsatte. Den liksom fick fart på något sätt. Och blev någonting annat än bara mod. Eller ja, jag kan inte riktigt gå in på det. Men den här var en stödskiva när man ockuperade ungdomsgården för att få en oas, en musikförening eller ett ställe att spela musik på. Så gav ni ut skivan själva, eller de ut skivan själva? Nej, det var ett skivbolag som gav ut den. Aha, den ska inte göra reklam till. Okay. Men den spelades in 78 tror jag, faktiskt. Och det är en massa band. Ja. Urin, Trams, Slakthus, Trotyl. Okej, okay. Tack. Vad säger Lennart, dina favoriter från med punkanknytning? Eftersom du sa att det handlade om svensk punk, så valde jag tre svenska, skånska. Ja, det gjorde du bara första timmen, favoriter. Det, det är ditt val. Okay. Och då är det Vårdad klädsel med kriminella gitarrer, som sångare hade Stryt Terraria, som vi har sett i ett program innan tidigare. Ja. Mm. Och sen är det Problem, Malmö grupp. En låt som är, det här är egentligen en EP, så är fyra låtar, men den stora låten här heter Kroppsvisit. Ja. Och sen är det ytterligare ett Malmöband där Stryt Terraria faktiskt också är med. Som heter Besökarna, och låten heter Anna-Greta Leijons ögon. Okej. Okay. Nu är det här ett direkt sänt program. Så att vi kan liksom inte plötsligt bara höra musiken, va? Nej. Men det är så den att den är värd att höra. Den är värd att höra, ja. Det är den. Vi får lägga ut dem där på nätet på vår hemsida, så att folk som ser programmet kan liksom. För det är singeln är ju faktiskt, det är en grundgrej tycker jag som är väldigt mycket punk. Det var ju singlar var egentligen viktigt. Jag kommer här med LPs, men det var någonting med det, va? Definitivt. Att det är singlar. Mm. När du bad mig att jag skulle ta med omslaget till Sex Pistols enda riktiga album, så att säga, så upptäckte jag att jag hade inte den i min skivsamling. Därför att den behövdes inte, därför att alla de bästa låtarna de fanns på singel. Det hängde ihop med det här, gör det själv. Och man gör köpte det själv och gör det singel, det gör man inte. Det var liksom verkligen, singelsamlingarna var så här. Ja. Nu ska vi höra lite musik, eller se lite musik. Jag har plockat fram i vårt arkiv några låtar som jag ska köra. Så pratar vi om dem efterhand som de kommer. Vi kör dem först, kolla dem. Yeah, I Fought the Law med Clash. Ja. Det har ju varit lite för lite Clash-prat egentligen. Den skulle varit med, deras första platta är min hög egentligen. Men jag tänkte att det var på något sätt tar man för givet. Det är nästan det varför största. Varför ska det vara med Clash? Nej, men det är egentligen för mig, för många tror jag också, det är liksom mer än Sex Pistols. Det kanske är det här politiska på något sätt. Nej, men det var också så att Clash levde ju vidare, ja, visst, utvecklades. Sex Pistols brann ju upp rätt så snabbt. Och sen vad fanns ju Malcolm McLaren bakom Sex Pistols någonstans? Clash var ju en egen skapelse. Det är inte var ju inte den liksom imagegrejen lika mycket så. Fanns sen ju bakom Clash som fixade Clash, så att Clash blev inte Clash. Chans. Ja, det fanns en kille som heter Bernie Rhodes, men han lyckades inte manipulera dem på samma vis. Nej, men sen fortsatte du in i liksom in i oändligheten med dem, Clash. De fortsatte ju. Nu drog ju Rådströmer. Hur länge fanns de? Lång tid framåt. Jag kan inte. Combat Rock var väl den där sista plattan, eller? De grejen var ju att, och det är den här ett bra exempel på också, att de utvecklades och de lät ju inte här längre som ett punkband skulle göra. Det här är ju en 60-talsklassiker som de gör en cover på. Det hade ju varit alldeles otänkbart när de gjorde sitt första album där de sjunger att I'm so bored with the USA. Så att det hände saker. Det var därför de levde kvar, tror jag. För att de utvecklades helt enkelt. Det här med McLaren, vi talar mycket om Sex Pistols. De har fått den här, de har blivit punkbandet. Kom ihåg att Stryt Terraria sa till mig, genom McLaren, deras manager som har varit i Sverige nu ett tag för övrigt. Kan man skapa någonting sånt som, om det inte finns någonting i väldigt. Nej, det satt vi också pratade om en kärna. Det fanns ju, som du säger, en lång historia av någonting. Men det var precis den tiden när det behövdes. Han samlade ihop, knöt ihop säcken till något, så att vi sa. Satt etikett på det. Kvinnan Vivienne Westwood med liksom de här kläderna
modetjej liksom, som hade en butik som också var någonting som förtydligade saker, va? Som man kunde... Ändå föreställer man sig att just punken är en naturkraft som kommer upp utan att den är manipulerad fram av jättesmarta annonsbyråer. Och, ja, det är klart att det inte är, men man sätter, det är väl någon känner att någonting är på gång, va? Mm. Och det är ju inget fel att någon hjälper dig på vägen. Behöver kanske. Inte vara kanske. Nej, men för sen har vi det här som vi också pratade om, att det har liksom blivit ett adjektiv av ett substantiv. Det är ju så som det var ju väldigt... Förklara. Nej, men det var nog en sak. Punk var liksom en stil då. Men nu är ju saker punkiga till och med. Det finns ju, fan, man kan ju säga att möbler är punkig design. Eller, alltså det står för något jätte... Det har fått en väldig liksom betydelse historiskt faktiskt, själva uttrycket. Ska vi ta nästa låt? Mm. Kommer här. Mounds Pet Cemetery, hundkyrkogård eller smådjurskyrkogård. Och man skymtade, sa Lennart, författaren Stephen King som är en statistroll. Det var en lite sen video kan man ju säga att du har plockat fram. Det här kanske finns tydligare exempel på deras... punkkraft. Alltså är punkkraft någonting som försvinner med åren? Nej, men det kanske tunnas ut. Gör det? Ja. Den ser ut på andra sätt kan man säga. Men Ramones är ju ett bra exempel här också på att punken rymde många olika sorters musikaliska uttryck så att säga. De är ju egentligen ett väldigt klassiskt popband förklätt till ett punkband. Jag vet att när jag intervjuade Ramones 1976 tror jag då i Köpenhamn, så hade jag lite svårt att reda ut det här. Det var så nytt då liksom. De var ett punkband men det var pop och det gick inte riktigt ihop. Så jag vecklade in mig i en lång diskussion med sångaren Joey Ramone om huruvida det här var liksom på riktigt, om det var punk och sådär. Och det slutade med att han blev irriterad på mig och sa "It's only rock and roll, man." Alltså det är bara rock and roll, slappna av. Ja, ja. Och sen när de var i Malmö kanske ett år senare och gjorde en fantastisk konsert så hade jag på något vis fattat det, va. Så då efter konserten stod jag svettig och lycklig i någon backstage-korridor där och hade mitt block och hade inte antecknat ett dugg för jag hade varit så liksom inne i det som hände. Och då gick han förbi och så tittade han på mitt block och så tittade han på mig och kände förmodligen igen mig från den där diskussionen ett år tidigare. Och så sa han det igen, "It's only rock and roll, man." Coolt, vilken historia. Hyggligt. Det är väl, alltså, då kunde du slappna av. Ja, alltså, var det viktigt under en period att man var liksom... University of Michigan dropped out. When will you take off your clothes? Found two high school dropouts. I better consider my national resources. On Michigan street corner to start. Stooges. Gotcha. Ja, det var Wild America med Iggy Pop. Talar, är det en man som talar till dig, Kajsa? Nej. Nej, det är otroligt kokett faktiskt. Det är det. Men jag har sett hans tidiga grejer skriker ju ut jävla behov och krossa och hej och så. Här är det sån, det känns som att han liksom, jag vet inte vad han letar efter. Det är en sån riktig narcissism alltså. Men sen är inte det. Det är ju okej. Står man på en scen så står man på en scen. Men han, på något vis tycker jag att
om man ska sätta fingret på var det började, så är han mer punk än något annat, tror jag. När han började i slutet på 60-talet med det här bandet Stooges som han själv nämner. När han såg ut så här. Ska vi få en närbild på det och hoppas att det inte blänker för mycket i boken. Ja. Innan ens det hade fått sitt namn. Ja, det var ingen det som hade... En mycket tidig bild på Iggy Pop. Det är i alla fall under den tiden då han var som allra coolast. Och jag tror att det är där, mer än något annat, som rötterna till punken finns. Alltså. Där de fick idén. Var befinner oss? I den här totala utlevelsen och föra oväsen med elgitarrer och vara allmänt stökig och bråkig och irriterande. Och rätt motbjudande. Ja. Jo, men visst, det är klart, det finns en provokation i att vara kokett och vara man. Mm. Alltså, har det där sättet som kvinnor gör med sin kropp, så visst är det så. Han var ju till och med sminkad som kvinna då. Han skar sig också med rakblad och sådär, va? Visst. Det var, alltså, du skulle tagit den. Ja, men vi har inte tillgång till dem riktigt tidiga, och jag faktiskt, tyvärr. Mm. Vi får liksom berätta om det istället. Det blir faktiskt pass. Det var så här, det är sällan man blir liksom... tagen på sängen av en tv framtid, någonting som man ser i någon... Mm. Men Iggy Pop är ju då Amerika, USA. Mm. Vi tror ofta att det var Oxford Street, Club 100, Sex Pistols, det var där det började. Men det började alltså, menar du, i Amerika? Ja, det är ju oftast inte så att någonting i musiken eller historien bara liksom ramlar ner färdigt. Mm. Liverpool, Beatles och så. Nej, men det kan man också härleda tillbaka i tiden. Och det är klart att det inte de här McLaren och Westwood skapade det som du säger. De måste ju fiska. Nej, McLaren var ju till exempel manager för ett amerikanskt band som heter New York Dolls. Mm, ja. Som var precis... ska man säga... Var han det? Ja, och de hade också det här, de klädde sig i kvinnokläder och tuperade håret och hade platådojor och spelade också rockmusik som var väldigt gapig och liksom in your face så här. Så att där finns en del av rötterna, och sen finns det då i The Stooges, Iggy Pops band. Vilken scen i Amerika var det? Velvet och Lurin. Velvet Underground finns säkert också. Var det New York? Ja, det kan, ja, det fanns på lite överallt, men det var väl över också där. Det synkroniseras väl på något vis i New York på småklubbarna där. Och där fanns ju Patti Smith redan 74 som gjorde en singel som heter Piss Factory, som definitivt också kan ses som ett utslag av punk. Och där fanns Ramones och Television och Richard Hell och massa sådana band. Det blir lite mer komplicerat om man börjar titta på det. Det är liksom... Ja. Eller härligare i och för sig, om det inte är så. Det finns ju en sorg att det skulle vara att någon hittar på något. Mm. Liksom, och så blir det... Det är klart att det redan finns. Liksom. Ja. Vi ska titta. När man musiker lyssnar och inspireras och så blir det någonting i bästa fall eget. Så försöker vi som ska skriva historia och försöker liksom passa in det i lite snygga kapitel och så. Vi ska titta på en liten bit från en tv-studio i Sverige på Sveriges Television för 25 år sedan, där det pågick en punkkväll, mycket tidigt program som hette Fäderneslandet. Vilket jävla skitjobb som helst. Bara blir det inte än. Och det var något som det går. Vad ska det bli? Nu är du ond och det är väldigt så fall. Sätter hårt emot hårt. Det är precis vad du vill. Och det vill inte bli. Och de där. Så fortsätt och fortsätt och var det väl. Fortsätt och fortsätt och var det väl. Men hit, Magda. Vad är din reaktion på det här? Ja, vad ska jag säga? Jag tycker det är bra. Det verkar som en slags primalskrik, vad ska jag säga. De måste ge någonting med sin musik. Någonting som de har inom sig.
Ja, svensk tv skapar debatt kring punken för 24-25 år sedan. Kloktant. Va? Kloktant. Vad kloktant. Han hade inte väntat, han hade nog velat ha haft en helt annan reaktion, tror jag. Skitbra, sa hon. Ja. Jag tror han hade velat ha hört ett usch. Programledaren? Ja, vad heter han? Elvin? Ja, Jan Elvin i programmet Fäderneslandet. Ja. TV försöker förklara företeelsen precis som vi nu sitter 25 år senare. Och så försöker de göra en... Jag trodde att de ville ha lite konfrontation. Var det inte därför de gjorde det där? Jo, eller? De hoppas nog på det. Men jag tror jag har sett det här. Det kom ju liksom när de började snacka, ungarna. Så kom det ju massa sån, vi skiter i och bara så. Ja. Har attityden förändrats mot punken under den här tiden som har gått? Hur menar du? Ja, alltså då var det här var ju, man uppfattade ju punken som ett sätt att försöka testa några gränser för anständighet, konfrontation, ja. Lyckades punken med det? Han försöker ju då Sveriges Television att förena generationerna kanske, jag vet inte. Alltså de lyckades ju inte, alltså i det här programmet sen så blev det var ju knäckiga ungarna. Fortfarande när han var i studion och kände konstig situation och så. Men du menar om det var en protest? Ja, men jag kan ju tycka, i och för sig det här oasen-grejset och ockupera den och skapa den lokalen och så, det höll i några år så. Sen blev man av med den, nu tror jag att det är Medborgarskolan som äger. Och det rasade rätt ner, blev rätt mycket misär i Rågsved igen. Eller, jag menar, så att, vad händer, hur förändrar man? Men musikaliskt så har det ju... Ja, jag vet inte om det är rockmusikens uppgift att lyckas med någonting. Men den har ju varit väldigt inspirerande. Och man kan ju bara fundera över hur många musiker, skribenter, grafiska designers, fotografer och så vidare som har kommit fram ur detta. Alltså det har skapats ett konstuttryck utifrån punken som lever i modeskapare till exempel. Ja. Man kan ju då så många år efteråt fortfarande se hur det påverkar det som händer idag, tycker jag. Det sticker inte heller iväg lika långt som det hade gjort dem i ELO och Pink Floyd och liksom i någon slags proffs upppompös grej. Det händer ju hela tiden. Men det dras snabbare ner till något punkigt igen. För man har hela tiden den här... i minnet liksom, när det var som bäst i det jäkligt enkla. Och nu är det ännu mer så än någonsin, alltså, med gör det själv små Casio-orglar som låter liksom ingenting. Alltså, så att, det tror jag, det är en stor effekt. Lever punken idag, tycker ni? På det sättet. Som en attityd, som en inspiration, tror jag. Tror jag. När ni ser unga människor på stan och sådär. Som ser ut om man är punkare. Ja. Tycker jag nog mest att det känns lite rörande. Tycker du det? Ja, och det känns för mig inte som att det är i enlighet med punkens ideal. Ska jag få höra något roligt? Alltså, min sons, hans klasskompisar som går i fyran. Ja. Plötsligt så är det liksom, nu ska de vara punkare. De har liksom sån hatt och sätter på sig nita på sin jacka. Och liksom, från att ha hiphopkläder som alla småbarn har, liksom, så är de punkare. Och så går de och sätter sig på Ringens köpcentrum. De går i fyran, liksom, mitt emot leksaksaffären. Liksom sitter och hänger där. Så kommer vi ut och köpt ett tv-spel. Ja. Så säger han, jag köpte Beyblade. Nej, jag köpte tv-spelet. Bra, säger de till Fabian när vi går förbi. Ja. Och så sitter de har liksom ena foten i punkvärlden och andra i leksaksaffären. Men vad de också gör är så här, dansar på torget. Och liksom plötsligt ska de sticka ut. Så det är fortfarande liksom ett behov av att protestera mot mamma och pappa. Så. Jag tänkte länge att vi skulle ha... yngre punkare här också, men så tänkte jag det är svårt att sitta, vi blir rätt så slängda i käften så att vi förtrycker dem, så att jag tog kameran och gick ut på stan istället för att se om jag kunde hitta nu punkare. Det här var resultatet av mina efterforskningar. Själva musiken och attityden. Jag samlar liksom på massa plattor och det är väl det här med utseendet med. Det är attityden att jag vill inte vara som er. Jag kommer aldrig bli som er. Jag sätter mig utanför för att jag vill det. Inte för att ni har stött ut mig, utan för att jag vill sätta mig utanför. Lina,
Ja, men det är väl som Maria säger, att man inte vill se ut som alla andra, utan man vill ha en egen stil, eller egen och egen, det är det ju inte, men alltså man vill visa att man står ändå utanför samhället på något sätt. Mm. Är det en attityd? Det är definitivt en attityd. Eller är det en filosofi, en som ni har bestämt er för att inta? Filosofi tror jag är lite för djup på. Punk är att inte förklara vad punk är egentligen, och punk är för att vara för full för att veta vad punk är. Så precis som det var för 25 år sedan när punken kom, så är det fortfarande en väldigt provocerande stil. Alltså. Okej, vi har ju inte tamponger i öronen och säkerhetsnåda i pannan, men vi har ju fortfarande kvar tuppkam och skinnpaj med nitar och spretigt, spikes, insida byxor, kängor, basketdoj. Det är liksom, klädmässigt så är det ungefär detsamma. Liksom, det enda vi vill det är liksom super och skoj liksom. Punkt är liksom Marie och super och skoj till musiken liksom. Punken kommer ju aldrig dö ut så länge inte punkarna tillåter det liksom. Det är punkarna själva som är punk. Om jag säger så här, till exempel Mob 47, punkband från Sverige. Så här, de finns inte längre, men de har 83 låtar på runt 50 minuter, så att det säger helt mycket. Låtan ligger på nästan låtarna under en minut. Och sen är det klart att det finns, alltså en punklåt är mellan 25 sekunder upp till 3 minuter. Så är det. Punk är ju liksom här och nu, sen som man är mer punkrock eller sånt här, så får man ju tillåtelse att vara lite intelligent och smart. Sånt. Så jag kan ju säga att jag är punkrockare, så det är därför jag läser på universitet. Men när man punkare så får man inte göra det. Punkrocken finns ju då. Det är ju mer Ramones och liknande. Mm. Sen har vi ju svensk trallpunk, och det är ju Asta Kask, Strebers och de. Så det, ja. Sen har vi den här kängtrallen som är lite mer exploited. Ja, och det är väl vad man börjar lyssna på när man blir punkare. Det är exploited. Alla har liksom Let's Start a War och sina 77-punken då med Ebba Grön och den lättsmälta punken. Vad är straight edge punk? Nej. För mig, jag kallar mig straight edge, och för mig innebär det att jag inte tar någon form av droger. Inte narkotika, inte snus, inte cigarett, inte alkohol, och det. Det känns som att det är mer punk än punk att vara nykter, för ens föräldrar super, ens grannar super, alla super. Nej. Jag måste bara säga det, att alla ni street edge-are ute där, alltså ni är inte punk. Street edge, så ritar man sånt här fint kors på sin hand som är svart, sånt kryss. Och sen, jag dricker inte, jag röker inte, jag äter inte kött. Jag är så extrem och radikal, men jag tycker att street edge är precis tvärt emot vad punk är. Punk är ju att vara förbannad helt enkelt, och då går det inte att vara konstruktiv i det man gör, för då är man inte förbannad längre. Det punkar mycket att hata och liksom verkligen vara upprorisk mot saker. Det finns så mycket att hata i världen, men samtidigt så lyfter punken fram en sida som inte alls är destruktiv. Alltså man bygger en scen, man bygger en egen sfär, som jag sa, där man utvecklar något positivt. Träffade jag en gammal lärare från mitt högstadie, och så sa hon, nej men du kan få en ny jacka av mig. Så fick jag en ny jacka, skitbra, så nu har jag börjat nita om den, och det är jättebra. Sen har jag mina nitbälten och hängslar. Jag har rapar som man kan se mina otroligt snygga kängor som jag har fått av min stora syster. Och de är lite håliga kanske inför vintern, men så man kan se mina strumpor igenom. Handkloven. Ja, men det är så typiskt. Det måste man ju ha. Det är sexigt och snyggt alltså. Kavajen har jag för att jag inte haft råd att skaffa skinnjacka ännu. Ja, tröjan har jag fått av min före detta pojkvän.
Ja. Och den har han fått av en annan gammal punkare. Ja, för kläderna brukar gå i arm, ja, faktiskt. Och kängorna har också gått i sönder, men jag har då lagat mina med silvertejp för att det blev för kallt annars. Punken kom och det var till för att, när punken var till för att provocera, så tror jag att då var väl kläderna en viktig del. Fast nu tror jag inte man provocerar längre genom att sticka igenom säkerhetsnål i öronen liksom. För det gör ju var och varann människa liksom. Så att jag... men alltså jag tror... Den där du har i näsan, måste man ju fråga om. Ja. Vad betyder det? Det betyder ingenting. Det, alltså det finns ju trender även inom punken liksom. Det finns men ju trender har samma båda två. Ja. Det handlar ju om vad man tycker det är snyggt. Det har inte så mycket med punk att göra, tycker jag. Punk för mig är glädje. Alltså det är punk för mig att hitta något glädjefullt i den gråa vardagen. Att träffa andra, spela musik och ha kul ihop. Göra konstruktiva saker, utvecklas hela tiden. Ja, hur reagerar vi på min lilla undersökning av punken idag? Det är deras. Det är en annan. Jaså? Nej, men jag kan inte, det känns för mätet att reagera på det. Alltså, faktiskt. Jag tror visst att även om man säger att de har sett samma kläder, man har sett, men jag tror faktiskt att någonstans så finns det en provokation för mamma och pappa när dottern kommer hem och ser ut så. Vi kanske ser det som att oj, de har ju helt plötsligt blivit traditionsbärare. Ja. Att de tar på sig en uniform som någon annan har skapat tidigare. Så, men det som Kajsa säger att det är deras grej. Det är super liksom. Och kul till musiken. Vilken förälder eller vilket samhälle vill höra det av ungdomarna? Jag tycker det är bättre än att de spelar golf i alla fall. Jag tycker det. Jag känner att det liksom... Ja. Nej, men allting som är sån här subkultur tycker jag är bra. För då är det automatiskt ett alternativ till det som är mainstream. Jag tycker det här är mycket sundare och bättre än Fame Factory till exempel. Varför det? För att det är anti, att det är sidan om. Det är inte, man går inte bara i follor som andra har satt upp ändå. Det är det som är symbolen. Och så säger hon, jag är utanför för att jag har valt, inte för att jag blivit utstött. Så det finns ju någonstans en känsla av att hur ska jag få plats i det här? Hur ska jag få plats i det här samhället? Det är ungefär samma känsla som man hade själv. Liksom. Ja. Det man ser och det som är skapat. Jag håller inte med om det, jag får inte plats, jag förstår inte vad jag ska ta vägen, vad ska jag bli av mig? Istället för att vara ett offer för det så säger man okej, okay, då säger jag är inte med. Mm. Och då det är liksom en symbol för det. Mm. Jag är inte med. Sen kan man då välja sida, man kan välja att bli röjpunkare, ut och supa och kul, eller gå in och vara... Straight edge, alltså ha det som en del av ett politisk attityd eller en handlingsplan för att försöka åstadkomma olika saker. Va? Men också för att vara en provokation. Mm. Det sa ju killen här också, jag tror det är mer provocerande för våra föräldrar att vi har ett politiskt radikalt budskap än att vi har säkerhetsnålar i kinderna. Mm. Att vi inte super, för de super ju. Ja, precis. Nej, jag märkte ju då, sen finns det, jag noterade så här, råpunk, trallpunk, ojpunk, 81-punk, glampunk, nypunk, postpunk, kängpunk, nypunk. Och så var det några till som jag inte liksom fick ner. Kan ni fler? Nej, jag tyckte du fick med alla. Jag är imponerad. Ja, det var det. Oj-punk med, ja. Ja, oj-punk med. Och vad är oj-punk? Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag vet inte riktigt. Men, det är väldigt snabbt, tror jag. Exploited var inte det oj-punk, eller? Nej, men det som Thåström gjorde i Rågsved, så det kallas för 78-punk nu. Mm. Och ibland kallas det för trallpunk. Det verkar lite nedlåtande, tycker jag, mot de här... liksom viktiga banden som vi kommer ihåg då från 25 år sedan. Det är ju trallvänligt om man gör så. Ja. Jo, man kan hänga med och så. Mm. Jo, nu så ska vi titta på en film igen, för det gör vi ju här i temalördag. Vi pratar och så tittar vi på jätteintressanta dokumentärfilmer. Nu ska vi se en sån. Vad tror ni gamle... Jag undrar vad gamle Mao skulle säga om han fick uppleva sitt land och se de här bilderna som vi nu ska visa från Kina. Det är två tjejer från Sverige, Lisa Partby, producent, och Charlotta Tengroth, fotograf, som besökte Peking, Beijing, och kom hem med den här dokumentären som de har kallat för The New Flowers of Beijing, nya blommor från Peking. Vi 时代里社会要更乱一点吧
个人会比较朴实，但是我们跟社会接触不是很简单。想得更宽一点，而且我们自己也需要看得更宽，看的世界很大，就不光是中国什么天安门广场啊，或者是胡同里的这些事儿。我们现在给你讲的故事就是 Scream Club， 就 Where Why When。And that's me. Okay, thank you. Hey, yes, I know. Generation girls up.大部分的中国的孩子小的时候是一个样，长大了以后还是一个样，所以就比如说像中国的胖子，这些做胖子的人可能就嘖嘖嘖，然后其他的哈人都是一样。去那边吧，去那边。电池在那边呢。休息。郭博，相声。好，牛逼。没病啊，没病。哦，找我下棋来了。什么呀？我是来表演啊，我要看展啊。我看看。上点酒，没关系。少干多多休息，不费睡眠，慢慢就好。什么呀，这乱七八糟。The first time I came here, it was in '96. It was just for 2 months, and it was maybe the best time of my life because I had a lot of fun. Everything was so different from my country and different from what I expected China to be. And I finally met these people here in '97 who were just like starting playing punk rock for the first time. Like in '98, these two friends of mine, Xiaorong and Shen Yue, they were in Tiananmen Square, like when they had mohawks, and there were like a lot of people staring at them so much. And they actually finished on a magazine.Who said, like, oh, look at these two hippies on Tiananmen Square, like they're being bad to Mao Zedong. 好像是不是中国就是现在新有了一个亲文文化，以前没有，是这样吗？嗯，对，嗯，我觉得我个人印象里边就是音乐倒无所谓，但是我觉得就是80年代在那个崔健出来的前后这一段时间，然后这个有一种青年文化就是特别有意思，嗯，人还没有就是楼房，就只有就平房，人都去胡同里边
生活，然后有我不也不知道都穿瘦的牛仔裤，然后有那种就是白的球鞋，然后反正挺好看的，然后他们头发就跟 Ramones 就挺像，反正那会儿八十年，但是他们肯定不知道什么是 Ramones 了，反正但是他们就知道啊、哦，我操，有那个牛仔裤刚来中国了，我操，牛仔裤就好看的，一二三四。台湾的观众，你们好，我们是脑脱乐队。一个懦夫在那儿看着我，还有一个傻逼在前面等着我。我知道痛苦在前面等着我。我被。就是想自己玩的好，而且我们也爱表现自己，所以要把这东西给别人看，给别人听，然后这样你给别人听的这个途径会变成一种商业，那我们也不介意，我们无所谓，我觉得商业或者不商业都。那为什么还怕说搞得太晚了吵到邻居了呢？照理说地下音乐应该不管别人的吗、不管别人，但是我们也不能就是丢了这些东西，明白吗？就是我们不想失去我们的亲爱的，就还有尊重，怕被抄了是不是？还有尊重邻居，怎么都，而且我们朋克音乐和别的音乐就是更强调那种人的感觉吧，所以我们在表达我们人的感觉，但邻居也有人的感觉，所以我们也要尊重他们一点儿。你可能因为现在做乐队打扮有点不一样，走到街上老有人看，特别烦。我觉得我自己穿什么样的衣服，我长得什么样，我穿什么样的衣服，我怎么做都是我自己的事儿。前几天我坐公共汽车，我跟你说碰见流氓，你知道吗？一个老巴塞特别傻逼，一个他拿那个手碰我这儿，你知道吗？然后我就当时把他头放在玻璃上咚一下，我说你他妈傻逼什么这这的。可是周围的人，我想坐在后面的人他看见了，但是他根本就不说，因为他觉得我是我自己，我不要管别人的事儿。可是如果真的所有人脑子里都这么想，那我穿什么衣服他们也不应该看。可是就是到坏的事儿的时候他们都不管了，可是就是说如果你穿什么样啊，他们都看。这是从 Basic Business 的杂志发的，是吧？我看杂志，这都没印的，就最开始做那个小样，应该做，好像就没印。记得我们在这演出，我们两个也在这演出，那个酒吧都已经没有了，是吗？对。然后这是你写的什么？对。一个采访。这个为什么开始？然后 Tina 说，我们感觉世界需要我们。然后问你们是怎么认识的 ？Tina 说，我在嚎叫酒吧的厕所里看到田简华，我觉得他长得特别帅。我问他想不想跟我做乐队，其实我的目的不是想做乐队，而是为了吸引田简华。对，是这样，真是这样，我真记得了那事件。他和你父母关系好吗？不是太好吧。开始我们那时候要结婚。是吗？对。是吗？我当时要跟我结婚，后来我们就去英国大使馆领了一个东西，一个表。啊哈。后来我妈说不行，不能同意。是吗？后来就没结婚。是吗？是后来因为妈妈不同意。不结婚了。然后那时候她要回伦敦上学，她说让我跟她一起去伦敦，可是我觉得我应该玩乐队。哇，真奇怪，可能你的生活现在会完全不一样。这个说。还有你的，我觉得这个挺好看的。这个
那个小的时候上小学的时候，那个时候我自己没有意识，我不知道我自己的思想是什么，我脑子是什么。然后慢慢的，我越来越觉得特别恨中国学校，尤其在上高中以后特别烦，因为中国的学校他们不像外国学校，他们根本就不在乎每一个人是什么样的。而且就是说，我记得在考大学的时候写的文章，我觉得应该写小说，就是考大学的那个文章应该写小说。可是他们每次都是写议论文，就说议论什么，就是社会主义什么怎么好啊什么的，或者是考试的时候都要说这些，不能让你发挥你的想象什么的。First year, 98, when everything started more or less, there were really few places where bands could have concerts, and they were like not punk places at all. And then, like, it developed so much, and in 99, like, there was this big explosion, and it was so much because of this place, the Scream Club, who was run by a friend of us who was into music as well. 这是什么？世界的变化很快，一秒就我操，很多有新的事物出来，所以你又因为有不断的新的事物出来，所以你也会有你对这些新的事物会做出不断的不同的反应，你更需要是你自己的那种就是激情，你自己的感觉，你自己的那种想法，你的。总之就是你自己的那所有的事情，你都要把它们放出来。They're doing it all the time. They just tear things down, build things down, and they build new things. And it's so impossible to recognize places. It's so easy to get lost here in Beijing because everything looks so different day by day, and they just.Destroy little houses, and they build big buildings like skyscrapers. So, like this city looks different every month.
那个你整当时我们呀下去那东便门角楼，哦，就在那儿，哦，其实也不远。对对对。那我马上就赶过去，然后我这边我要拍一个纪录片，你知道吗？哦，那个就是说因为在家里拍，后来高丹跟我说他不愿意是吧？啊，对。他不愿意在那儿是吧？对对对。所以他就出来了。啊，那我他是不是有点生气了吧？啊，没有没有，那我给你打个电话，他没有，他看电视，我们俩一起看电视。啊，你跟他聊天了吗？是啊，他不爱看电视，您多跟他聊聊。啊，哎，你们晚上要在我们这儿吃饭，我们可奶奶我晚上可能想不想我不想带着高丹朗回家，你知道吗？啊，哦，是啊，在外头不是吗？嗯，我们请你到一小饭馆吃饭。我不想跟你们一块待着了，啊，我们的，那个，那我给你弄的那吃的呢，你就没法拿了。先不要了，我他妈今天已经烦透了。啊，没事，嗯，没事，你不要我们就带走了，我们在路上吃了。我想要啊，那我让高丹拿着吧。我你别让他拿着了，哦，啊，行吧，我他妈就他老跟我吵，你知道吗？因为我他妈跟他玩的时间他妈太少了。哦哦，嗯，那行那行，要不行的话我陪他过去吧。你们不用陪他过，就他妈就想白喝酒去。现在他们白喝酒的点都快过了。哦，知道吧？从那先，你就让他直接到东便门去。啊，对对。那我陪他一块下去吧，打一。您陪他一块下去，或者您让他在客厅再给我手机打一电话。好好好，好的，哎，好嘞，哎。不，我在那可能有好多小孩，就是都没怎么上学，待在家里就没做什么，这些父母比较着急吧。这种感觉就是让他们觉得。有一些着急，就是好像我们以后的生活会有很大问题。后来我的乐队就是走进了那个就是商业运作的轨道，可能有一点进步，他们也能听见我的音乐，也有 CD， 所以这他们还比较放松。我记得我小的时候，那个住在那个安定门那边，然后都不是特别特别高的那种楼房，都是特别小的房子。然后，如果邻居家盖房子的时候有好多沙子，就在门口放好多沙子，然后我们就三四个孩子在那个沙子上挖一个特别大的洞，在上面放上报纸什么沙子，然后还有树叶什么的。如果别人不知道，走过去就掉下去了，觉得特别好玩。然后觉得那个时候，在中国好像玩具特别少，大部分中国孩子都是自己找特别好玩的游戏，没有什么玩具什么的。不清楚。你想看我小的时候？特别想看。哦。可爱的玩意儿，就那时候看着特像病，像一大豆。你知道，国内打小孩子的时候，大家都叫他病了，是吗？因为他的脸特别圆的。就我爸拍的，在那个二环路安定门那个边上，挺早以前的那些。现在变了吧？地方变了。哦，对。就刚刚出来的时候，小的时候眼睛特别大，对，哼，哦，你看这个是最可爱的，妈这太可爱了，这么小一个玩意儿，谁想到会这么厉害？我跟我的好朋友来自意大利的 Tina 合唱一首，Patti Smith 的 Rock and Roll Nigger。你们好。叫蒂娜牛逼。We'll be right back.
你干什么去？要比以前这个，反正90年代要比80年代就是复杂的多，就是你没法，你很难找到你的梦想，已经不是找一份工作，或者是找一个女朋友结婚生孩子，就你不是梦想，就是你需要做的已经不是光有一个就是工作呀，或者是。什么成家立业那种的事儿。而且其实我们就受一直生活在西方文化里，然后受到一点东方的影响，我觉得是这样的感觉。我觉得我们这个国家把我们自己的文化没有丢掉，但是他们一直在宣传，但是他们宣传然后做出来这些东西，这些传统的文化都让年轻人觉得没什么意思。我们就哦一看，我操，西方文化他们挺漂亮，好像那个旅游鞋比他们那个布鞋舒服一点，所以这种事儿也就是比较可悲吧，但是并不是我的责任，并不是说啊我没有继承什么东方的文化，我觉得这样说的很错，就是东方化的东西并没有做出美感，所以如果你感觉不到一种文化是好的，那你不会接受，你也不会受到影响。是有滑板的感觉吗？我操，牛逼啊！不行，我让我试试。这，我操，看着挺有意思的。我操，滑板的感觉啊！是吗？哎。我操！这还能绕一圈啊？这他妈！我操！我操他来！这他妈！这他妈！这！我操！哎呦我操！您好！我操！我算了吧。今天这波涨起来，哥我知道不是我，你别再看着我，再看着那不是。今天终于出了吧，无聊都在街上，一般乐在大家，哥我知道不是我，不是我。
här sitter vi i temalördag och precis innan den här lilla jingeln så såg vi slutet på, så såg vi filmen Nya blommor från Peking. Ja, det är ett internationellt språk får man säga, rocken och punken. Jag tror att punken är bra för demokratiprocessen i Kina. Du tror det? Det är inte bara att säga fula ord, det betyder nej, mer. Jag tror, ja, men det hänger ihop på något vis, ja. Att man sätter sig inte på människor som håller på så här. Och det säger också en del om kraften i punken, att killen står där och så står Ramones på hans gitarr. De gör en Patti Smith-låt. Jag menar, Robert Wells har ju turnerat i Kina, men det är ju säkert inte honom de influeras av i det här. Inte just de vi såg? Nej. Nej, det tror jag inte heller. Men jag är fascinerad av detta, att det dyker upp där också. Alltså. Alltså, nu när världen börjar avideologiseras på ett sätt, va? Alltså, den här filmen som heter Goodbye Lenin, när muren faller och så vidare, det bara väller ut rockmusik. Tror du att det på något sätt, tror du alla i världen kommer att lyssna på punk, eller tror ni att alla i världen kommer att lyssna nej, på punk? Nej, men jag tror att sådana subkulturer har lättare för att leva kvar med hjälp av att världen är mindre via internet och så vidare. Du kan hålla liv i en subkultur som har medlemmar i Malmö, Rumänien och Peking utan problem på något vis. Kajsa, du sitter och koncentrerar på det. Jag satt och bad Kajsa om att köra en liten låt så här mot slutet innan vi visar Sex Pistols-filmen. Kan du ta din gitarr? Du får ta av den micken där. Jag är tyst för att jag kom på att jag måste ju koncentrera mig. Ja. Men dessvärre kommer jag inte kunna spela hela låten. Du kan inte prata nu för nu är du... Nej, just det. Då får du berätta det. Ja, hon kan inte, vad hon skulle säga var att Kajsa kan inte köra hela låten utan det blir ett litet fragment av en ganska nyskriven låt. En vers och en refräng. För att slippa uttoning. Ja, just för att vi inte ska tona ut som man ofta gör. Varsågod. Varsågod. Bränner mitt skinn. Jag har sanden där in. I mitt torra kött. På mina fötter finns sår. Men jag fortsätter gå. Jag märker inte att jag är trött. Jag följer ditt spår, du tror du är trygg. Jag såg dig igår, jag såg din flyende rygg. Du slog mig till marken, tog mitt vatten och försvann. Men jag är snart i kapp dig. Jag är tillbaks igen. Känner du igen mig? Du trodde du lagt mig ner, men du hade fel. Känner du igen mig? Känner du igen mig? Känner du igen mig? Sång och musik. Tack ska du ha. Och då säger jag tack till dig för att det var för att du sjöng, för att du kom hit och pratade och var så jättetrevlig och klok. Jag säger tack till Lennart Persson tack för att du själv också var så jättetrevlig och klok. Och det var så, jag fick lära mig saker. Det är bra. Ja. Jag tycker ni ska stanna kvar bara, liksom ni som tittar på programmet och tittar på vår långfilm. Innan vi kör igång den så vill jag bara tala om att nästa lördag så är temalördag tillbaka förstås. Och då är det nämligen Finlands nationaldag. Och då hyllar vi vårt grannfolk, de tusen motsättningarnas land, Finland. Och nu så ska ni få, och ni får den viktiga punkrapporten, en av de viktiga punkrapporterna, Julian Temples berättelse om Sex Pistols, deras uppgång och fall. Okej, okay, The Filth and the Fury.